Peter Levin, Vimmerby Hockey, klara för kvalserien mot Hockeyallsvenskan. Känslor? Nej, sån jävla glädje. Vimmerby har krigat många, många år för det här. Och jävligt skönt att få göra det. Få göra det för dem som jobbar allt ideellt och folk som har varit i förening många år. Så jävligt kul för den här föreningen tycker jag. Ni vänder 0-1 till seger 3-1. Sista i tom kasse. Beskriv känslan när 3-1 kommer. Nej, men det speglar lite hela vår säsong. Vi har varit jävligt bra när det väl gäller i tredje perioder. Och tålamod. Och, så att, nej, vi visste att det skulle vändas. Hur känns det här då? Det här har ju varit något som många av er har kämpat för. Ja, men så är det ju. Inte minst de som har varit där många år. Jag har inte varit här så länge. Men sånt som Jagge, Pelle, Anton och de här. Och, ja, de som är här bakom och jobbar för föreningen. De har kämpat för det här många år. Vad säger du om det här stödet? Ja, sjukt kul. Sjukt kul. Hur ska ni fira det här nu då? Ja, jag vet inte. Jag har aldrig varit i kvalserien så vi får se. Vad tror du med chansen i en kvalserie här då? Ja, men det tror jag. Det tror jag absolut. Vi har visat hela säsongen att vi är ett lag att räkna med. Och ett sånt här bra lag kan slå alla lag. Så vi får se. Stort tack för detta, Erik. Tack så jättemycket.